Hej allihopa. Ni har sett vad det är för video. En pratarvideo. Jag är så trött på att sitta och göra de här pratarvideosen nu. Jag gjorde den för ett tag sedan, del 27. Men jag tog bort den för den var så jobbig att ha med. Ja, det var om det som hände här hemma. Men den är borta så det är tur. Det är tur. Idag ska jag prata om något annat jag är helt trött på nu. Att det finns någon som tror att jag ljuger. Någon på skolan som tror att jag ljuger. När jag ska visa upp någonting som att det inte har gått bra så tror ni inte på mig. Det är så jobbigt. Jag är inte... Förlåt för ljudet här uppe. Ja, förlåt för det. Ja. Men, ja. Hur annars ska man ta sig? Vad har de fått ifrån att jag ljuger? Jag undrar, hur har den personen fått ja, så här ifrån att tro att jag ljuger? Så att jag kanske på julen pratade ju förra om att det inte gick så bra att jag klarade mycket på mig själv. Det är kanske det där den har fått ifrån. Det är inte okej att jag tror att jag ljuger. Det är inte okej. Hur annars ska jag berätta? Även om det låter lurig är att jag är glad och så. Och då blir det svårt att tro. Men man behöver ändå inte tro att jag ljuger. Jag hatar att ljuga, har jag sagt 1000 gånger nu. Om jag säger något typ 1000 gånger är det sanning. Samma sak med en Elin från klass. Hon tror jag höll på mig när jag gjorde någonting. Ja. När jag gjorde nu på Mario så det. Då är man en bra person. Man tror att jag gör sanning. För sanning är alltid bättre än en ljug. Ljug är 1000 gånger ner till det. Ja, ljuga är inte något man ska göra. Det är orespekt för andra. Man kan lura någon och då blir det så här. Varför gjorde du så? Exakt därför ska man göra det så himla irriterande. Ljuga är så fult att göra. Då kanske inte vännen vill vara vän med den andra. Och då kan man ha en lärare som tror att en elev ljuger och så. Så vill inte eleven prata med läraren. Exakt, det är därför det är så jäkla äckligt och dumt och fult att ljuga. Har ni fattat det? Ljuga är så töntigt. Om ni som ljuger, sluta med det någon gång. Men av er som är kompisar som ljuger, det bryr jag mig inte så mycket om. Det är bara om, ja, personer jag tycker jag börjar bli trött på som ska sluta ljuga. Alla ni som ljuger, fortsätter ljuga, inget bra. Nej, ljuga ska man inte göra. Då förstör man för andra och så. Det är inte bra. Ni kan tro att jag ljuger för jag har svårt att berätta hur det ska gå till och så. Svårt att berätta. Jag borde göra en video jag kan göra tester på och se hur man... Ni ser det, jag har svårt. Så här, nu kommer ni säkert tro att jag ljuger. Om ni tror att jag ljuger så bara, jag blir galen då blir jag galen på riktigt. Då blir jag så här arg på riktigt om någon tror att jag ljuger nu. Det är fett fult att ljuga. Alltså jag blir galen på riktigt nu. Jag kan inte, det är svårt att tro att jag talar sanning. Men sanningen är bättre än osanningen. Sanningen, då mår man mycket bättre, man mår bättre i hjärtat. Om man talar osanning, då kanske man ångrar sig och så har ni förstått det. Nu behöver inte bli allt för arga, men jag är rätt galen på den som tror att jag ljuger. Det är inte roligt. Man mår själv dåligt om någon tror att jag ljuger. Om man någon tror att en ljuger och så man talar sanning så mår man dåligt. Då kan man inte berätta något för den och det är jättetrist. Nu förstår ni varför jag är trött på att folk tror att jag ljuger. Jag är trött på det nu. Sanning. Top notch. Att det är bästa. Och ljuga. Bu för ljug. Vi som inte gillar ljug, vi alla ni där hemma som inte gillar ljug, vi ska försöka trycka ner ljugningen så mycket det bara går. Och bara sanning är det bästa. Då mår man som bäst. Ni hörde att det rimma. Sanning är det bästa som bäst. Att det är typ det bästa. Och ljuga är fult och vidrigt. Rysen jag tänker på. Ljuga, vad ska man tro på? Om någon har ljugit, ska man lita på personen? Nej, nu jag måste avsluta. Nu är jag trött på att prata om det här. Nu vill jag ha helg. Så jag hoppas ni får en trevlig helg så ses vi senare jag på kanalen igen. Ja, förlåt om jag varit lite negativ i den här videon. Men ja, nu ska det vara bättre. Imorgon får ni inte missa videon från grannen. Och förlåt att det inte blev en video måste jag. Så, ja, men det blir nästa vecka. För då ska hon höra. Då ser jag henne igen. Ja, men gilla, kommentera, prenumerera, dela och så får du inte glömma att sen ska du som vanligt gilla de här pratar videorna. Ja, men ja. Hej då, ha det bra, hej då.